Multitask på iPad låter dig flytta saker från en sida till den annan. Bilder, text, länkar. En massa olika saker kan man alltså multitaska mellan. Och då kan ni dra en bild och lägga den i ett e-postmeddelande. Ni kan ta en text, dra och släppa den i ett dokument. Det finns många olika sätt att använda sig av Drag and Drop för att effektivisera arbetet på sin iPad. För att använda Drag and Drop så trycker jag igång anteckningar. Och sen vill jag skapa en ny anteckning Och därefter Så drar jag upp här och öppnar iBooks också och Då har jag iBooks uppe Samtidigt som jag har anteckningar igång Så då har jag split view på de här två Jag drar den här lite åt sidan Och sedan så går jag till en sida där jag kan ta en text Jag markerar texten med fingret Drar ut de här prickarna Och sedan så tar jag tag i den Och drar den över till mina anteckningar och där får jag ett citat från boken och var den kommer ifrån. Om jag då också tar och sätter igång Safari så kan jag till exempel ta adressen till en hemsida, behåller fingret på den, jag drar upp med tummen här nerifrån, sätter igång anteckningar och så drar jag den här ner till min anteckning. Så har jag lagt in en länk till en viss sida. Sådär! Det var några exempel på hur man kan använda sig av Drag-and-Drop funktionen på iPaden.